den här veckan lär det vara lite fokus på vad centralbankerna säger. De går ju lite grann i olika riktning. Idag har vi till exempel ECBs chefsekonom Lane ut och pratar lite grann. Senare i veckan kommer hans chef Lagarde att prata. Vi har även tal från Powell, Feds chef, och även Bank of Englands chef Bailey. Det kan vara värt att hålla ögonen på. Imorgon får vi lite grann siffror från Sverige, svenska data, och det är i termer av septemberutfallen för privat konsumtion och även för produktionsvärdeindex. De här siffrorna finns redan, kan man säga, i den tredje kvartalets BNP-siffror som har släppts, BNP-indikatorn då. Så att i någon mening kan man säga att de här ger bara lite mer färg åt det som redan har hänt. Vi får Riksbankens stabilitetsrapport på onsdag. Lär inte innehålla särskilt mycket nytt, tror jag. Det kommer vara den sedvanliga, så att säga, betoningen på diverse olika orosmoment för svensk ekonomi, bland annat hushållens skuldsättning och så vidare. På onsdag får vi också det som kanske är mest intressant för veckan, det som marknaden kommer att stirrbliga på, nämligen amerikansk inflation för september. Och där är det så att marknaden förväntar sig ytterligare en uppgång i KPI-inflationen till 5,9%. Det är rätt höga nivåer. Vi får helt enkelt se hur marknaden tar till sig detta.